Välkomna tillbaka till oss och till våran kanal. Idag ska vi fortsätta resan mot Monewasia. Men större delen av filmen kommer faktiskt att handla om hur har det varit att resa ihop 2 bilar. Och med allt vad det innebär. Men häng med så får ni se hur det går och höra hur det har varit. Det är en ny morgon. Idag ska vi köra ungefär 6 mil innan vi stannar för i natt. Vi verkar åka nu genom ett område som är bara odlingar. Det är apelsiner i mängder och det är oliver. Och det är som ett stort slättland och hela området verkar vara odlingar. Nu har vi kommit fram till Monewasia. Vi har några kilometer kvar. Och vi har diskuterat hur vi ska göra och jag tror att vi hamnade där att vi står där vi står nu. För klockan är mitt på dagen och vi ser att det är mycket bilar där. Och vi tar nog och besöker den här ön och den gamla byn imorgon förmiddag. Så det blir nog påskmaten här. Och nu blir det påsklunchmiddag här mellan våra bilar. Vänta ska ni få se. Nej, det var imorgon bitti, va? Imorgon ska vi åka redan. Nu är det dags snart. Ja, men då får man väl säga glad påskafton då. Yes. Glad påsk. Tack, detsamma. Nu ska vi hugga in här. Nu ska ni få, innan vi äter upp det här så ska jag visa vad det är vi äter. Wow. Vi äter någon sorts kebabaktigt kött. Jag vet inte riktigt. Nej, men det är köttfärs. Ja. Korv. Sallad. Påskägg, kolla här. Wow. Lite små snittar med svensk mjukost. Potatissallad. Ja. Och blommor på bordet. Och blommor har vi här. Och sen så. Och en duk, det är premiär. Ja. Får vi se, sen blir det väl kanske lite efterrätt också. Skalad eller? Nej. Vi har funderat på om vi skulle kanske kunna ge lite tips på hur det är att resa tillsammans med andra och vad som kan vara för- och nackdelar. Så vi ska försöka få ihop lite tankar här och få se vad alla har tyckt. Vi har alltså rest tillsammans i nästan 3 veckor och planerat ihop. Och ja, ingen av oss har rest så här länge ihop med någon annan förut. Och nu kommer våra vägar att skiljas så småningom här. Så det kanske kan vara lite kul för er att höra. Ni kanske kan få lite tips hur det är. David, hur tänkte du att vi skulle kunna resa ihop med några andra? Vi som alltid har rest själv. Nej, men det var ju att vi hade Björn och vi har ju slängt fram det flera gånger att vi skulle kunna göra det tillsammans någonstans. Ja. Och Tvivlar du aldrig? Alltså du som är så mån om Ja. din frihet och att själv få bestämma. Jag fattar inte riktigt.
Nej, men jag tänkte liksom att vi är ganska lika, så jag Jaså? trodde att vi har ungefär samma inställning till mycket. Det är ju brorsan. Alltså, vi kör långsamt båda två. Ja. Stressar inte alls. Nej. Ja. Det är så här att Björn och Bitte, det är Davids bror och svägerska. Om ni inte nu förstått det redan. De bor i södra Sverige och vi bor ju i mitt i Sverige. Så det är inte så här att vi umgås dagligen på något vis. Verkligen inte. Och har inte gjort det här förut. Så det var inte liksom kanske självklart så. Men Det är visst jag som är tveksam. ja. Nej, alltså vi har ju ingen erfarenhet av det här egentligen alls. Varför att vi är ju ensamfarare i stort sett alltid. Och nej, men alltså man får ju kompromissa lite grann naturligtvis. Ja. Va? Men det har inte varit något större problem. Nej. Det har det inte. Inga små heller. Hur har det gått? Nu kommer svaren. Nu förstår ni att det här blir så seriöst. Så det finns vissa, utan att nämna några namn, som till och med har varit bytt kläder för det här. Jaha, Ska få se hur de ser ut nu i alla fall. Så nu ska vi ta lite frågor, lite grejer så här om hur det är att resa tillsammans och Jaha, ja. tips för att det ska bli bra, tänkte vi. Eller hur? Jaha, ja. David vill inte ställa den här frågan. Nej, alltså då. Men vi undrar, har ni ångrat det här? Nej, vi har inte det. Hur var känslan för er innan vi åkte? Vi var ju väldigt sådär nyfikna och fundersamma och undrade hur skulle detta bli. Vi har ju ingen erfarenhet av det här egentligen. Ja. Ska jag avslöja hur det blev? Nej, alltså då. Att resa ensam eller tillsammans med sin hustru, det är också fantastiskt. Men det blir på ett annat sätt när man då är två par som reser. Observera i varsin bil. Ja, precis. Ja, det var väl ganska självklart för oss i alla fall. Ja, för oss var det ju ett krav. Ja. Skulle vi lägga på den nivån? Ett krav. Ja, precis. Ja, så bestämde vi i alla fall att vi skulle göra den här resan. Men hur planerade vi då när det gäller resväg, mat, timmar, hur länge skulle vi åka? Planerade vi något speciellt? Alltså, vi sa ju det att vi skulle åka till Grekland. Ja. Och så var det någon som sa att vi kan åka i östra delen av Europa ner genom olika länder. Då. Tyskland, Någon var jag och David. Tjeckien. Ja. Sen slopade vi Slovakien. Ja. Så kom vi till Österrike och Ungern, Rumänien, Bulgarien. Alltså de länderna ner. Och det var den planeringen vi gjorde egentligen. Sen så tog vi det dag för dag. Ja. Och så kände vi efter hur långt orkar vi åka idag. Ja. Och så max blev det, vad var det, 40 mil kanske någon dag? Ja. Max. Ja. Och det var ju lite transportsträckor. Så vi siktar ju på Grekland så att det var ju det som var målet. Jag funderar lite grann. Det finns ju så mycket bra verktyg nu att använda när man reser. Och vi valde ju att använda oss av Google Map. Så innan vi reste så hade vi ju då, eftersom vi har varit i Grekland tidigare, lagt upp ett antal platser som vi tyckte var sevärt, som kan vara intressant för Björn och Bitte som inte har varit här förut. Var det ett bra sätt tycker ni?
Vi slappnade ju av riktigt mycket i förberedelserna. Vi såg att den där högen med intressanta platser i Grekland bara växte. Den blev ju lång och innehållsrik. Och vi tänkte det här kan ju inte bli annat än bra. Det var ju Kikos förtjänst alltihopa. Alltså vi kände oss så liksom privilegierade som hade sådana erfarna resekamrater. Oj, vad han tar i. Tyckte jag. Och Ja, det kändes som vi hade reseledare med oss. De överdriver lite grann nu men det är klart att lite erfarenhet av Grekland har vi ju. Men kan det vara en nackdel tänker jag? Vad säger du David? Nej, alltså då har man lite bestämmande. Alltså då får man säga, alltså de lyssnar ju på en och man får ju göra som man själv vill lite mer kanske. Nej men David, det här får vi ta när kameran släcks. Jag undrar om det har känts så för nej, ni har fallit in i det där så att jag tror att... Ja. De har lärt sig dricka 11 kaffe nu. Ja, men jag skulle väl kunna säga alltså om det när det gäller själva husbilslivet. Om det är någon som är helt ny på det området och den andra är väldigt erfaren, då kan det nog bli lite besvärligt, det blir lite hackigt så. För att den som är ny på husbilslivet och inte vet hur man tömmer en tank eller liksom inte har levt med det här under någon tid, då tar det ju liksom så mycket extra tid så kan ju det kännas enerverande, tänker jag. Så en fördel här för oss var att vi båda bilarna var resvana och vana att vara ute och klara oss själva. Ja, absolut skulle jag säga. Det var ju så här också att varje kväll så träffades vi eller satt ner tillsammans och gick igenom morgondagen då. Funderade på hur långt vill vi köra, vilka vägar kan vara intressanta att åka och är någon väg bättre än en annan och var ska vi ha vårt slutmål den dagen. Det var jättebra, det spenderade vi ganska mycket tid på ju. Och det var ju guld värt sen när vi hade lagt in det för varsin GPS. Även om vi sen hamnade på lite olika vägar ibland så var det jättebra att vi hade ett gemensamt mål att sammanstråla på kvällen. Och maten då? Jag funderade väl också hemma i Sverige hur det skulle bli till exempel när det gäller måltiderna. Om vi skulle ha gemensamma måltider och hur vi skulle lägga upp det och sådana saker. Och det har vi gjort lite olika. För det mesta har vi ju skött vårt eget, var bil för sig. Och det har funkat jättebra. Ibland har vi gjort något gemensamt. Så man behöver inte känna sig bunden av att man gör en gemensam resa. Att man måste liksom vara tillsammans vid alla måltider. Så det har varit jättebra. Jag tänker ju att det är det som har gett friheten också. Att vi har gjort lite som vi har velat. Och kanske det som skulle kunna bli slitage om man reser ihop, om man tror att man måste göra alltihop. Så någonting som krävs, tror jag, det är ju att försöka vara så ärlig man kan ingen erfarenhet i ett sånt här av det här. läge. Och säga att nu godnatt för ikväll. Och så kryper man in i sina bilar. Det tror jag är jätteviktigt. För då håller liksom resglädjen längre. Precis. Vi pratar lite om det här med, vi har alltså friparkerat väldigt mycket i stort sett. Och enligt vad vi har läst oss till av andra som har varit i Grekland många gånger så är det helt okej att parkera och sova i sin bil. Men det gäller ju då att tänka på att inte campa. Att inte ha campingbeteende och plocka ut bord och stolar och allt och göra det till en boplats. Då kan det vara, inte risk, men ändå, det kan bli att man blir tillsagd. Vi har faktiskt inte varit med, på ett ställe har det faktiskt hänt att vi inte fick stå kvar och polisen kom, men de var inte otrevliga på något vis. Så att vi flyttade ju på oss, självklart. Men annars har det inga problem varit och
människor är enbart glada, tycker jag. Jag tänker lite så här också, att nu är vi i början på säsongen och även om vi ser mycket turister så är det ju inte så mycket som det har varit de år vi har varit här senare på året. Det kan också bidra till att det är större tolerans. Så man får vara försiktig, man måste tänka sig för helt enkelt. Jag ska bara visa lite, men alltså kolla här så fint vi står nu. Och idag är det faktiskt påskafton och då har vi dukat faktiskt med vårat bord och ätit påskmiddag. Vi har faktiskt haft lite campingbeteende så vi är inte fläckfria på något vis. Men vi försöker vara det. Vi sitter och pratar lite grann här och kom på 2 saker till. Bitte eller Björn, vem? Ja, vad kom vi på? Jo, det här med gasol. Om man är beroende av det så behöver man nog tänka till ett varv extra. Vi trodde vi hade gjort det för vi har en svensk gasoltub och en tysk. Och så tänkte i alla fall jag att en tysk gasoltub måste vara lätt att fylla i Grekland för att jag tänkte att det är många tyskar som kommer hit. Men det visar sig vara nästintill omöjligt att på ett smidigt sätt få fyllt eller bytt en tysk gasoltub. Svenska har vi inte ens försökt med. Det tips som vi har fått ifrån flera det är att vi skulle ha en adapter som går då till den tyska tuben från fyllningen alltså på LPG-stationerna, alltså bensinstationerna som säljer fordonsgas, LPG. Om det nu finns sådana som passar. Men det var tipset. Men efter många om och men och många mil och många samtal och många försök så fick vi en ny flaska. Vi bytte vår gröngråa tyska flaska till en illröd. Och den har funkat alldeles utmärkt. Den är fylld med propan. Vad var det andra som... Hur har vi valt att tvätta våra kläder under den här resan? Ja, vi hade ju ett ärende, eller hur? Ja just det, vi har ju en son som bor här på en av öarna i Grekland. Så vi gjorde en avstickare från vårt gäng här och åkte till honom några dagar. Mm. Och det var ju härligt att vi kunde göra på det här sättet. Och då fick vi ju tvättat där hos honom. Ja. Så vi var inte osams på något vis när de lämnade oss. Och eftersom David och jag inte har någon son som finns på någon ö så valde vi att åka in på en camping som vi kände oss som hemma hos. Det har ni också sett nu innan på en film. Så där passade vi på att tvätta och fräscha upp vårt lilla hem. Så den möjligheten finns ju. Inte så många campingar som är öppna än, men det blir det ju framöver. Men vi är ju fortfarande i... Vad är det för månad? April är det. Just det. Så var det för oss. Här i Grekland så kan det ganska ofta stå free parking. Och då är det intill en taverna eller en tavernas parkering. Och utan ord så är det väl ofta tänkt att man kanske äter på tavernan då. Men det är inte alltid att det är så. Så att det kan väl vara någonting som det är värt att tänka på. Om man tar in på ett sådant ställe att den dagen äter man där. Outtalat eller inte. Vi råkade på det nu att det stod free parking och ingenting annat. Och vi körde in där och vi lagade mat och sen på utfarten så står det att parkeringen är bara till för tavernans gäster. Men det stod inte när man körde in så att det var väl lite dubbla budskap. Ett litet tips, kolla lite, fråga gärna. Kan man stå här eller ska man äta hos er eller ja, hur ni nu vill uttrycka er. Tänk på det bara så att ni känner att det blir bra för er. Vi har kommit till en vad säger man?
en sista fråga kanske som Björn ställde här då. Och då säger han så här: ska vi göra om det här? Tystnad. Den tar man det året det gäller. Alltså i år är vi nöjda. Är jag nöjd? Man kan inte svara på det nu. Nej. Instämmer. Så är det. Ja, jag känner mig benägen att hålla med. Ja, och jag håller nog också med. Men vi säger ju, eller har sagt David och jag, att efter att aldrig ha rest ihop med någon mer än en vecka i Norge, och då var det med en familj med helt andra förutsättningar, så att det gäller nog att man har lite samma utgångspunkt och samma tänk när man reser för att det ska funka optimalt bra. Så vi tycker att det har gått jättebra. Det tycker jag också. Jag är helt nöjd. Ja, nu ska vi inte säga så mycket mer. Det andra tar vi sin kameran har stängts. Helt uppriktigt så tycker jag det har varit så trevligt att resa tillsammans, att stanna till, prata om vägen, upplevelser, planera för vart vi ska åka och sådär. Det blir på ett annat sätt när man då är två par som reser. Ja, nu ska vi sluta här och hoppas verkligen att ni kanske har fått till lite tips om hur det har varit för oss. Och någonting som kan passa även för er. Så vi tackar för att ni har orkat hänga med, ni som är med ända nu till slutet. Och jag kan bara säga så här, efter den här resan så har vi faktiskt 2 gånger träffat Björn och Bitte. En gång hemma hos dem när vi kom hem till Sverige och en gång här uppe i Jämtland. Så ja, relationen håller. Och ja, man vet inte, det kanske blir någon fler resa. Men hörni, jag och David ska i alla fall fortsätta den här resan. Så i nästa film så får ni se sista dagen med Björn och Bitte. Och sen får ni följa med oss också till, ja, ni får se vad det blir. Häng med oss. Och tack för den här gången, för att ni har varit med.